Och sedan början på 2000-talet så har vi haft en ganska stadig tillväxt av e-handel. Men trots den här tillväxten så är det idag, 20 år senare, står igen för ungefär 10% av den totala detaljhandeln. Och vilket innebär att ungefär 90% ändå sker i fysisk butik fortfarande. Men vilken roll butiken har och vilken roll den spelar i olika köp och så, det är troligtvis under förändring. Så väldigt mycket av det som sker är en sammansmältning av e-handeln och den digitala handeln och den fysiska handeln. Jag kombinerar ju då med nutida fenomen med historiska studier. En av de studierna jag har gjort är om just bärkassar. De är ju ganska oskyldig liten pryl som introduceras i handeln i mitten på 1900-talet. I Sverige blir det väldigt viktigt, man tittar ju mycket på USA, men i Sverige blir det väldigt viktigt det här med handtagen, vilket inte var fallet i USA, för det var ju det redan en bilburen handel. Men det här blev också ett sätt för handeln att börja annonsera på bärkassarna. Bärkassarna har blivit en integrerad del i många delar av vardagen. Man kan ersätta den för varje enskild sak, men just i kombinationen har gjort den ganska motståndlig.